eftersom jag är en person som gillar att ta ansvar så tycker jag att det är väldigt positivt att bara man visar framfötterna så är det väldigt lätt att snabbt kunna få en hel del ansvar. En annan sak som jag tycker är positivt det är att vi har ett centralt lokaliserat kontor. Så för mig som bor en bit utanför stan så är det väldigt lätt att komma hit. Och så sen kan man ju inte klaga på utsikten. Att få vardagen att gå ihop kan vara svårt, men på Accenture kan jag styra tiden lite själv så att jag kan prestera högt på alla plan. Lönen och förmånerna är mycket bättre än vad jag hade förväntat mig och kollegorna fick mig att snabbt känna mig som en i gänget. Att jobba med e-commerce är roligt och lätt att relatera till. Vi har det ju omkring oss hela tiden.